Står vi med andra finallaget, Slowdown Volley, eller Slowdown Beach Volley, Fabian Isaksson. Hur känns det? Du är en av arrangörerna, dragit ihop en fyrmannaturnering bara så där med vänsterhanden. Ja, precis. Att vi har hållit på och fixat här många veckan innan nu, och jag tror många märker att det är rätt kul att spela fyrmanna. Vi har lirat mycket på skoj i Thailand på Koh Lanta. Och då har vi märkt att det är riktigt roligt att vara fyra stycken på plan. Det blir lite mer av en lagsport, och alla hittar sin plats i laget och alla får sin uppgift. Det är en ganska stor skillnad mot tvåmanna. Dels så lever bollarna längre, och sen så måste det vara en del taktiska skillnader också. Ja, absolut. Bollarna lever lite längre, och när man inte får peta bollen heller så blir det inte att man får peta ut den, utan det blir mycket att man måste slå. Och det blir mycket block och det blir mycket touch och ja, långa bollar. Underbart. Peter Lundgren, SM-guld var för 2 år sedan, och kanske i fjol också? Nej? På beachen? Ja. Nej, det var 17-18, så är det, ja. Hur upplever du skillnaden? Du spelar en del inomhus också. Vad är den största skillnaden med att spela så här kontra inomhus? Det är väl klart att underlaget är väl det största. Väder och vind, men det är ganska hårt här, så att det är inte lika svårt för inomhusspelare att komma ut här som om det hade varit i lite tyngre sand och sådär. Så det ser ändå ut som att ni kommer upp ganska högt. Jo, men precis. Alltså, även de renodlade, nu spelar jag både och, men säg som Falkenberg som bara spelar inomhus, fixar det ganska bra, för att det är ganska studsigt ändå för att vara på strand liksom. Underbart. Fabian Ramén, 10 000 kronor i prispengar i första pris. Är det någonting som börjar märkas? Ja, det är roligt, men jag tycker också att det var bara roligt att spela de här matcherna också. Det har verkligen... Jag tänker på det också lite, men jag kommer inte vara ledsen om jag inte vinner heller. Så. Det ser verkligen roligt ut, och det syns att ni har roligt där ute med en hel del akrobatik och verkligen roliga bollar, långa bollar som lever länge. Ja, och det är mer som smashspel istället för shotspel, tycker jag. Det är som beach. Ja, det är som inomhus på beachplan, tycker jag. Är det, känns det som. Är det någonting du kan tänka dig komma tillbaka till och göra nästa år? Ja, för lite rolig skull, tycker jag. Absolut, det blir jättebra. Härligt. Stefan Andreasson då, hur känner du efter de här 2 dagarna? Ja, det är ju fantastiskt, det är fantastiskt fint att bara hänga här, och det är så kul att ha lagbiten och bara, det är kul att spela. Definitivt, och fyrmanna är så kul, för det är ingen som har riktigt koll på vad är den mest optimala strategin. Så någonstans över de här dagarna så har alla lagen utvecklats väldigt mycket. Man börjar hitta varandra, man börjar hitta rollerna och bara hitta vad är kanske mest optimalt. Så den biten är väldigt rolig att utforska.